Det var svårt för ledamöterna i Svenska Akademin att undvika media när de anlände till sitt sedvanliga veckomöte i Börshuset i Gamla stan ikväll. Kristina Lugn hann ändå berätta att de hade 11 punkter att avhandla under mötet. Det talas om att en av mötespunkterna kan handla om en förtroendeomröstning för ständige sekreteraren Sara Danius. En som öppet kritiserat henne mycket hårt är ledamoten Horace Engdahl, som i raska steg gick mot porten och enligt personer på plats bryskt föste undan journalister. Strax därefter dök en okänd man upp för att visa sitt stöd till Sara Danius genom att överlämna en bukett blommor i hennes namn.